Ja, det svänger snabbt i fotboll. Förra veckan slog Borstahusen Höganäs med 2-1. Det var er första förlust. Och nu vinner Höganäs med 5-0. Vad hände där då, Anders Friberg? Ja, du. Enligt mig så är det ju 5 individuella misstag. Samtidigt kan man ju inte skylla på... Släpper man in 5 så talar sitt tydliga språk, men... De 3 första är fruktansvärda, så att 3-0 i paus, tungt, men man kan ändå spela av andra halvlek bättre än vad vi gjorde. Och ni fick det mesta med, kan man säga, för det var ganska jämnt mitt på plan, men sen var ni lite starkare framåt. Det håller jag med om. Jag tycker att om man tar bort målen så är det ganska så jämnt match. De flyttar mycket boll och är duktiga på det, men på andra sidan ligger vi rätt i positionerna. Sen har vi de här som är med och som kliver fram och gör bra egna prestationer. Och sen kanske jag håller med Friberg där han säger att det är individuella misstag. Han gör det jävligt bra, jag rapp i steget. Så att, men nej, det känns bra idag. Men du ser dem mer som misstag? Ja, alltså prestationen i sig är ju jättefin, men heter det, sekunderna innan så slår vi bort en passning på egen planhalva, och det är som vi säger, de har jättebra offensiva spelare. Vi ska inte göra misstag på egen planhalva, ändå så gör vi det, och jag menar, då blir man straffad mot sådana här spelare, så enkelt är det. Vi ska komma tillbaka hit, vi ska bara träffa 2 av spelarna, en i varje lag. Måns Sörensen först i Borstahusen, också matchens stora spelare Admir Lekiki. Ja, det är lätt att se vilket lag som har vunnit och vilket som har förlorat. Det var tungt det här, Måns. Ja, det måste jag säga. Med tanke på hur matchen ser ut så tycker jag 5-0 speglar verkligen inte matchbilden. Jag tycker vi spelar fin fotboll, större delen av matchen faktiskt. De är bra i omställningen och vi har för många misstag. Det är det de vinner på. Lite konstigt att ni vinner ena veckan och förlorar med så stora siffror andra veckan. Vad skiljer det, tyckte du, matchen åt? Ja, det egentligen skiljer inte så mycket faktiskt. Utan det som skiljer den matchen från förra är att de sätter sina chanser och vi missar. Och det är det jag menar. Liksom 5-0, det känns visst, det ser mycket ut på måltavlan där, men det speglar verkligen inte matchen, det tycker jag inte. Om du ska summera er vård då, som nykomlingar i 3:an, vad blir det då för betyg? Jag tycker det är godkänt, absolut. Vi ligger ändå 3:an nu. Så det får man vara nöjd med som nykomling, det tycker jag absolut. Och framförallt så försöker vi spela fotboll och ha kul där ute, så att, ja, vi får vara nöjda, absolut. Du, Admir, vilket av dem var snyggast då? Jag är nog mest nöjd med det första målet, i och med att det var det första målet i matchen, och det var väldigt skönt och väldigt snyggt också. Hur kommer det sig att ni ena veckan förlorar med 2-1 mot samma lag och vinner nummer 5-0? Det är en mycket bra fråga. Jag tyckte vi gjorde en ganska bra första halvlek borta mot Borstahusen. Andra halvlek tappade vi ganska mycket. Vi slogs helt enkelt till ro, och det får man inte göra i division 3, tyvärr. Men idag visar vi liksom att vi är ett mycket bättre lag, och därav vinner vi matchen också. Ja, Anders, ändå får man säga som nykomling i 3:an, en riktigt bra säsong om man tittar tabellen, och det gör vi ju. Ja, än så länge är det ju. Som sagt, som du säger, vi är nykomlingar och vi har haft gigantiskt mycket skador i truppen. Nu har jag suttit på bänken i 5-6 matcher, och jag menar, det säger allt, det är ju nästan lite pinsamt. Men så är fotbollen, alltså, vi kan inte ställa upp med de spelarna vi har, men som tränare är det jättetråkigt att man aldrig kan spela med samma manskap, och vi har en tunn trupp, så det blir det extra, syns det extra på matcher och framförallt på avbytarna. Det är tyvärr inte så mycket att slänga in, men man får göra det bästa av situationen. Ni hade också spelare borta, men du väljer också att göra en del byten som egentligen inte var nödvändiga. Tänker på målvaktsbytet och något annat. Nej, det stämmer i och för sig, men det är under en hel säsong så gäller det att hålla igång så många som möjligt. Någonstans så tycker jag att Rickard Tobbe har varit fantastiskt i mål, så det är ingen snack om saken. Det handlar inte om en petning, och det handlar om att vi måste hålla igång Rickard också. Han är ju den som ligger bakom att Tobbe lite grann presterar på den nivån han gör. Och har man 2 bra målvakt så måste man ge lite cred, och det gäller även utespelare. Men det är klart, målvaktsposten är mer utsatt position att byta i sån här match, men... Jag känner mig ganska så lugn där faktiskt. Jag tycker han gör det stabil. Han är ute en gång och lagt lite, men han var stabil idag. Nu är vi halvvägs i serien. Behåller ni den här positionen? Serieledare?
Det hoppas jag att vi gör när det är slut, men å andra sidan så kan man ju bara gå tillbaka en vecka tillbaka och se hur det ser ut då att matcherna ska spelas. Så för en vecka sedan så såg det lite annorlunda ut där Borsbusen såg lite piggare ut än de sista 30 och vi försökte trycka på och idag en helt annan matchbild. Det ska spelas om det, men det är klart att jag hoppas att vi står där uppe när det är slut. Vad ska du ha på semestern annars? Ja du, får frugan bestämma. Nej, det blir väl, jag vet inte, det är inte vad jag ska göra. Men jag hoppas spelarna håller igång i alla fall. För vi har rätt så lång semester så att det behövs lite karaktär för att de ska komma tillbaka hyfsat vältränade. Vilken placering är ni nöjda med när det är över? Att inte trilla ur. Fortfarande så alltså? Nej, inte jag. Nej, vi egentligen inte. Men, skicka rätt signaler nu. Nej, men vi ligger trea och vi har gjort det fantastiskt bra för nykomlingen. Så kan vi ligga där uppe och kriga och störa Vimba och störa de andra lagen där. Så självklart är vi sjukt nöjda. Vem vinner serien? Ja, han står bredvid mig väl. Okej. Okay. Ett handslag på det. Vi brukar sluta så. Jag kan gärna svara på vänskapsmästaren. Okej. Okay. Jag smygfilmar den när det kommer joggande på strandvägen. Det är bra. Vi slutar nu där, tror jag. Tack så mycket. Tack.